avrättningen. Jag bedrar mig så in i helvete så här. Eller in, introverso. Jag får på en svar. Det är inte dum och inte... Det är inte jävla svår. Men går inte fram så går du på den här ute och... Så bromsar den bara istället för att det blir spänd. Och då blir det hård i mun med en helvete. Men går det där fart på en då blir det svår och... Du har tillträdigt inom maxtiden och tiden var 80,88 sekunder. Startnummer 1.